Hej! Spanien just nu. Idag så hade jag tänkt berätta om och analysera ett ganska intressant spanskt fenomen som i och för sig kanske är ganska vanligt förekommande även i andra länder, men där Spanien har en särskild vinkel på det hela. Och det har faktiskt att göra med de olika regeringschefer som vi har haft sedan demokratins återinförande i mitten på 70-talet och deras relation sinsemellan. Vi har faktiskt hunnit ha 7 stycken olika regeringschefer från olika partier. En liten parentes i sammanhanget kanske är Leopoldo Calvo Sotelo som satt knappt 1 år när han tog över efter kollegan Adolfo Suarez. Så jag ska lämna honom åt sidan i det här sammanhanget och istället inrikta mig på de övriga 6 regeringscheferna. Och då är det så att det är väldigt sällan som vi ser dem tillsammans därför att de har väldigt dålig relation generellt sett. Och det här gäller över hela spannet faktiskt. Det här är det senaste tillfället som vi fick se åtminstone 4 av de senaste regeringscheferna. Och som ni kan se på bilden så ser de inte ut att ha sådär fantastiskt roligt tillsammans. Men det här går alltså långt tillbaka. I slutet på 70-talet så var ju Adolfo Suarez regeringschef för Centerpartiet OCD. Först var han handplockad av kung Juan Carlos efter Francos död. Så sen vann han det första demokratiska valet 1977. Och det fanns väldigt många partier i Spanien på den här tiden. Och en av dem som gick hårt åt den nya regeringschefen, det var socialistledaren Felipe González. Han var en av oppositionsledarna där. Och Suárez blev väldigt hårt ansatt, både av sina politiska motståndare och inom partiet också, så att han genomgick ett flertal kriser och lämnade faktiskt politiken, kan man säga, nästan bakvägen sedan han gav upp. Och det är först flera år senare som han kommer att bli någon slags symbol för samförstånd och för demokratiseringen i Spanien. Men han själv, han hade det väldigt, väldigt tufft faktiskt. Den första partiledardebatten som vi får se inför ett val i Spanien, den inträffar med Felipe González som regeringschef 1993. Och då var José María Aznar, han var partiledare för Partido Popular, tidigare Alianza Popular. De avtalade 2 stycken partiledardebatter. Och Felipe González, han hade inte särskilt mycket till övers för Aznar och inte heller någon särskild aktning för hans skicklighet som politiker och debattör. Så han kom väldigt dåligt förberedd till den här första debatten faktiskt. Och Aznar ansågs vinna ganska rejält. Felipe González var väldigt hårt ansatt vid den här tiden utav korruptionsskandaler. Och det drev Partido Popular och Aznar väldigt hårt. Han myntade det här uttrycket: Váyase, señor González. Försvinn, herr González. Vi har fått nog utav er. Lämna in er avskedsansökan. Sedan så lärde sig González sin läxa. Han studerade på betydligt bättre till den andra partiledardebatten och vann den över Aznar och kom sedan att försvara makten och behålla den i valet också. González som kom att sitta från 1982 till 1996. Aznar bestämde själv att han skulle sätta punkt för sin tid som regeringschef på max 8 år. Han blev ju omvald. Aznar blev partiledare eller regeringschef 1996 och han satt till 2004. Men han bestämde sig för att enligt sina principer att man inte ska sitta för länge vid makten, så lämnade han plats för en ny förmåga och handplockade sin efterträdare i partiet, Mariano Rajoy. Partido Popular hade som sagt vid det här laget inför valkampanjen 2004 så hade Partido Popular egen majoritet och allting pekade på att de skulle sitta kvar vid makten. Troligtvis så skulle även då Rajoy i det här fallet få egen majoritet. De höll 2 stycken hårda partiledardebatter också och sedan inträffade det som ni säkert vet, attentatet vid Atocha, explosionerna på pendeltågen den 11 mars
bara 3 dagar före valet. Och sedan så blev det en total omkastning och Zapatero vann mycket överraskande. Det som kommer att ske där är att de följande 4 åren, när Rajoy, som i stort sett hade varit i presidentpalatset och hälsat på Aznar och börjat se hur han skulle inreda där inför sin inflyttning. Han kom inte att svälja det här. Han kom inte att acceptera att Partido Popular förlorade. Och det blev mycket, mycket bitter oppositionspolitik som drevs med Rajoy i spetsen. Där de bland annat kom att bruka terrorismen som slagträ och anklaga socialisterna och Zapatero för att kohandla i hemlighet med ETA. Zapatero som oppositionsledare hade utmärkt sig för att också driva en ganska hård politik mot Aznar före Rajoy blev utsedd till partiledare för Partido Popular. Och inte minst så kritiserade Zapatero och socialisterna Spaniens stöd till USA i invasionen utav Irak 2003, som man kallade för ett illegitimt krig. Det hade ju inte godkänts eller accepterats utav FN i det här fallet. Och många minns hur Zapatero demonstrerade genom att inte resa sig för de amerikanska trupperna som var inbjudna när Spanien firade sin nationaldag 12 oktober det året. När de amerikanska trupperna kom i den här processionen, i det här tåget som gick, då satt Zapatero som oppositionsledare kvar på sin stol för att uttrycka sin protest. Det här fick han väldigt mycket ovett för utav de som stödde interventionen i Irak. Zapatero kom att regera i 7 år. Men han fick skriva under sin politiska dödsdom när krisen kom i Spanien och han tvingades genomföra väldigt hårda åtstramningar. Så Zapatero ställde inte ens upp för en ny omgång utan han utsåg en annan kandidat istället. Socialistpartiet utsåg Alfredo Pérez Rubalcaba som var dåvarande inrikesminister. Det var han som tog sig an debatten med Rajoy i det här fallet, som då fortsatt var oppositionsledare. Rajoy hade vid det här fallet förlorat 2 stycken val nu. Men det var alltså dödsdömt för Rubalcaba. Socialistpartiet hade rasat kraftigt i opinionsundersökningarna på grund av krisen och åtstramningarna. Och Partido Popular kom att vinna med egen överväldigande majoritet i november 2011, ledda av Mariano Rajoy. Och de här herrarna, de kom aldrig riktigt att komma ihop sig, för att Rubalcaba fick inte så lång tid vid ledningen för Socialistpartiet, och han kom dessutom inte att bli regeringschef i det här fallet. Så får Socialistpartiet en ny partiledare i Pedro Sánchez. Och här kommer det att slå gnistor också. I en av partiledardebatterna mellan Sánchez och Rajoy så kommer Sánchez att säga till ansiktet till Rajoy att han inte är anständig. Nu har vi kommit in i en period när Partido Popular skakas av en mängd olika korruptionsskandaler, inte minst Gürtel-härvan. Och det som var på allas läppar, det var de textmeddelanden som Rajoy hade skickat till partiets tidigare kassör och nu häktad Luis Bárcenas, där han hade skrivit: Luis, var stark, håll ut. Och med det menade Sánchez att Rajoy borde inte ens sitta som regeringschef, för han är inte anständig och en regeringschef måste vara anständig. Och Rajoy satte fullständigt i halsen när han hörde det här. Och det kom att skapa en väldigt bitter stämning mellan de här två herrarna. Som ni vet så kom ju Pedro Sánchez till makten sedan i juni 2018 genom en misstroendeomröstning. Så här långt så kanske ni säger allihopa, ja okej. Eller de tidigare regeringscheferna kommer ju inte överens, men det är inte så konstigt för de är ju politiska rivaler från olika partier. Okej, så långt okej. Problemet här är att regeringscheferna kommer inte överens ens de som har varit från samma partier. Och mest anmärkningsvärt är faktiskt situationen mellan de här två herrarna. Minns nu att Aznar personligen handplockade Rajoy som efterträdare. Men det skulle inte komma att gå lång tid innan Aznar, se hans blick här förresten, det kom inte lång tid innan han tog avstånd från Rajoys sätt att leda
partiet. Rajoy kom ju inte till makten, han fick sitta i opposition i 8 år. Och även vid makten så var Aznar väldigt förgrymmad. Aznar står mer till höger än vad Rajoy gör, och han var väldigt kritisk bland annat för hur krisen i Katalonien med separatisterna skedde, etc. etc. Det finns hur mycket olika kapitel som helst som man kan referera till om hur de här två personerna absolut inte tål varandra. På socialistiska sidan så har vi en liknande situation, inte fullt lika bittert som mellan Aznar och Rajoy. Men faktum är att Felipe González har haft sina reservationer både för Zapatero som kom senare och inte minst den nuvarande regeringschefen Pedro Sánchez. González har kritiserat Sánchez vid ett flertal tillfällen, och det började när Podemos kom till in på den politiska arenan och det debatterades om huruvida man skulle samarbeta med Podemos. González har inte mycket till övers för Podemos, och han har på gamla dagar blivit betydligt mer moderat än vad han var i sin ungdom när han var den stora symbolen för socialismen i Spanien. Och faktum är, och här har vi faktiskt den största paradoxen utav alla, är det två stycken regeringschefer i Spanien som någorlunda kommer överens idag, så är det faktiskt Aznar och González, de två gamla ärkefienderna. De har på gamla dagar hittat någon slags gemensamt område politiskt sett som är ganska till höger på den politiska skalan. Och väldigt ofta så har vi sett dem faktiskt nu tillsammans i olika debattsammanhang och liknande. Där har de numera en ganska likartad uppfattning i väldigt många olika, inte minst statsfrågor. Så kan det faktiskt gå ibland. Det var min lilla analys om relationen mellan de olika regeringscheferna i Spanien i demokratisk tid. Tack för att du har orkat titta. Vi ses på nytt imorgon igen. Hasta la próxima!